Det här är Västmanlands Television och dina lokala nyheter idag den 8 mars. Trafficking uppmärksammas i samband med kvinnodag och digitala filmer till Hallsta. För femte året i rad så uppmärksammas ämnet trafficking på lördag i Kungsör. Det sker i samband med att det är den internationella kvinnodagen idag. Och gäster är välkomna att lära sig mer om det man kallar för den nya tidens slaveri. Vi vill sprida information och medvetande bland människor om att det här finns även i Sverige. Varför är det så viktigt då att informera om det här? De flesta vet väl ändå att det finns någonting som heter trafficking? Ja, men sen vill de inte veta mera. För de tycker att det är otäckt och lite läskigt. Så de vill inte ens läsa en bok för att informera sig. Men jag tror inte att man kan sticka huvudet i sanden. Utan jag tror att det är vår plikt att informera oss vad som händer runt om. Enligt siffror från internationella arbetsorganisationen ILO så har 2,45 miljoner människor, främst kvinnor och barn, blivit utsatta för människohandel över hela världen. Det handlar både om sexuella tjänster och om billig arbetskraft. Och det är främst människor från fattigare länder som utnyttjas, men problemet finns också i Sverige där unga tjejer vill tjäna snabba pengar. Det är väldigt vanligt i vissa länder i världen. Kina idag är det stora landet där det här pågår. Men det finns också i Sverige att man hittar folk någonstans som fraktas då från Norrland ner till Stockholm eller från något annat ställe upp till Västerås har det varit ett fall. Ja. Så att det finns också nationell trafficking. Sverige har ändå klarat sig relativt väl om man jämför många andra länder i västvärlden. Så i Sverige finns det en allmän opinion mot det här. Men det gör inte det på alla delar i världen. Och även om trafficking kan verka avlägset i Västmanland så finns det närmare än vi tror. Kungsör är ingenting som pågår ständigt. Så det är förmodligen inte någon som är trafikerad i Kungsör. Men det sker en trafik, till exempel från Stockholm till Göteborg, där man mellanlandar i Kungsör. Och under några dagar så finns det tillgängliga tjejer här i Kungsör som om man då vill köpa de tjänsterna. Så det vet vi att det har pågått. På lördag hålls föreläsningar i Centrumgården i Kungsör, bland annat av polisen Ann Martin från Stockholm som berättar om sitt arbete mot kvinnohandel. Och man får också lära sig att vara uppmärksam på tecken att det faktiskt är människohandel som pågår. Ja, till exempel om det är en äldre man med tre unga tjejer som plötsligt dyker upp. Då kan man, från ett annat land då, första hand. Då kan man utgå från att det här är någonting misstänkt. Och då kan man ringa polisen och säga det. Ja, men vi tror att det är någonting misstänkt på gång. Och det kanske bara är en vanlig turist som är sina döttrar. Men det kan också vara någonting annat. Och det är polisens sak att avgöra. Snart kan du som bor på äldreboende få dricka alkohol till maten på boendets restaurang. Det är regeringspartierna i den borgerliga alliansen som har lagt förslaget som kan komma att träda i kraft i juni. Det har funnits betänkligheter från fackförbundet Kommunal om att förslaget skulle innebära en större arbetsbelastning för personalen. Men Kommunals ordförande i Bergslagen säger idag till P4 Västmanland att det inte bör vålla några större bekymmer. När alla biofilmer i framtiden börjar visas i digitalt format så kommer det bli svårt för landsortsbiograferna att överleva med sin gamla teknik. Men i Hallstahammar har man nu satsat på den digitala tekniken för att, som man säger, biografdöden är ingenting för oss. Jo, vi är ju tvungna att göra en investering för att överhuvudtaget få filmer hit till Hallstahammar. Den digitala tekniken är ju liksom bestämd kvaliteten och det ska vara för 2K som det heter. Det är ju från Hollywood, en grupp där som har bestämt att den här kvaliteten ska vara. Och för att vi överhuvudtaget ska få en biograf här i Hallstahammar så är vi tvungna att göra den här investeringen. I januari stängde Sagabion i Hallstahammar ner för ombyggnad. 20 personer har tillsammans lagt drygt 500 frivilliga arbetstimmar på att få bion klar till premiären.
Totalt har det kostat 1,4 miljoner kronor. Pengar som bland annat kommit från Hallstahammars kommun och från EU-bidrag från Leader. Om ni inte hade satsat på den här digitala bion, hur länge tror du att ni hade klarat er här i Hallstahammar och visa filmer? Visa filmer kanske ett halvår, eller säg till årsskiftet. Det hade väl varit det mesta, för sen är i princip samtliga biosalonger digitaliserade. Och förhoppningsvis så kommer det innebära en nytt lyft för själva biografen i Hallstahammar. Just att vi har samma kvalitet som inne i Västerås, vi har samma ljudkvalitet och vi har också 3D nu. Så att förhoppningsvis så blir det. Och imorgon fredag är det alltså premiär för de första digitala filmerna på bion, som också kommer att visa filmer i 3D. Så hur känns det nu då att ni kickar igång imorgon? Underbart lättad. Väldigt lättad. Och att allting faller på plats så här innan, det har varit kaos kan man säga. Och nu sakta men säkert så faller det på plats, så det är väldigt skönt. Ulvegymnasiet i Köping kan nu komma att ta över eleverna från Ridsportsgymnasiet i Strömsholm. Det efter att Strömsholms tidigare samarbetspartner Kansofska gymnasiet i Hallstahammar hotas med nedläggning. Och Ulvegymnasiets rektor Arne Larsson säger nu att man är intresserad av att ta emot de cirka 100 elever som går på ridsportsprogrammet. Det här berättar Bergslagsbladet idag. Glöm inte att vi gärna tar emot nyhetstips från er tittare. Maila oss på redaktionen@vastmaland.tv. Det går också bra att ringa på 0221 345 40. Med det så önskar vi en trevlig kväll.